Jag heter Ibbe. Fick cancer när jag var 14. Jag hade sarkom i benet och muskeln. Jag heter Alessia och jag var 14 år gammal när jag fick T-cellslymfom. Och jag heter Paula och jag fick leukemi när jag var 17 år. Hur fick du reda på att du hade fått cancer och hur reagerade du? Men det för mig, alltså, vi trodde ju bara att jag hade influensa. För jag hade jättehög feber. Så att jag var hemma och hade så här, kunde inte stå upp eller någonting. Och sen när vi insåg bara, vänta, jag kan inte stå upp utan att jag svimmar. Något är ju lite fel då. Så då åkte vi in akut då, och då svimmade jag på plats och då tog de mig seriöst. Det blev ju liksom så här, gud. De tog massa prover för att jag hade ont i magen också. Så de trodde typ att jag var gravid eller att jag hade missfall och allt möjligt. Och de tänkte jag skär upp min mage och då var jag så, vad är det som händer? Så då fick jag morfin för att jag skulle lugna mig. Så att när jag väl fick reda på det så var jag jättehög. Att jag liksom inte hängde med. Så bara såg jag mamma börja gråta. Så jag var så, måste ju fel. Men jag kunde inte ta in det de sa för att jag var så här, vadå? Alltså blodcancer, jag har ont i magen. Liksom, take it chill. Ja, så det tog mig typ en månad att hänga med att jag faktiskt är sjuk på riktigt. Men jag förstod inte, gjorde de ingrepp direkt i magen eller hur var det? Nej, men det var så här, jag åkte in akut ambulanser in till något annat sjukhus. Okay. Och där var det så här 12 läkare som omringar mig, så ligger jag i sängen så här liksom. Och då var de så hörde jag bara alla prata så här, vad ska vi göra? Så bara, vi skär upp magen sen. Och jag så alltså, panik. Och då så bara sprutade de in lugnande, så ja. Men var det på grund av leukemin? Att du hade ont? Jag antar det. Nu i efterhand så antar jag det. Men där och då så kände jag ju, därför det var så svårt att förstå, för att jag hade ju bara ont i magen. Och jag var lite trött och hade feber. Det är inte så att jag har cancer. Liksom. Ja, så att man var ju lite i förnekelse ett tag. Det är chockande när man hör det. För man tror aldrig att det skulle hända just dig. Det var en dag jag gick till fritidsgården. Jag hade bråkat med morsan innan. Och han sagt till mig, jag gillar inte att du går ut på kvällarna. Men jag försökte övertala henne och jag övertalade henne, så jag fick gå ut typ en timme. Sen så spelade vi fotboll. När vi spelade fotboll så bröt jag benet. När jag kom till sjukhuset i Södertälje så frågade de, vad hade du gjort? Jag bara, men jag hade spelat fotboll. Då trodde de inte på det jag sa. De tänkte, hur kan du bryta höften bara för att du spelar fotboll? Det är lite skumt. Sen så frågade de, är du säker på att du spelade fotboll? Att inte någon hade gjort någonting mot det eller något sånt? Jag bara, nej, alltså, jag spelade fotboll. Sen så var de tvungna att skicka mig till Karolinska. Och sen när jag kom dit så tog de massa prover på mig. För det mesta del i ryggmärgen tog de mycket prover. Och sen så därifrån så fick vi beskedet över att jag var sjuk. När de sa att du har cancer, fattade du att du hade det? För inte i början. Nej. Det var så här, jag såg typ svart. Jag kände att hela rummet snurrade runt. Jag fick typ tinnitus i öronen. Så ja, det var mycket att bearbeta. Ja, men för mig började det med att jag hostade. Och jag hostade liksom konstant och jag kunde vakna på nätterna och hosta. Och jag minns tydligt en gång då jag gick till toan och så började jag hosta och så svimmade jag av. Och så hittade min mamma mig på toan. Ja. Och då ringde hon ambulansen och så åkte vi in. Och jag hade astma när jag var yngre, så att då var det direkt så, men ta din astmamediciner. Och det hände 2 gånger till. Va? Ja. Jag åkte in 3 gånger med ambulans för att jag heter det andnöd.
Så här. Att man inte kan andas. Alltså det var verkligen så här. Och de 3 gånger innan de kunde säga vad det var? De sa att det var astma. Jag fick bara astmamedicin. Men så jag förstår att du sa din diagnos. Vad hade du i lungorna? Eller? Nej, alltså jag tror att det heter ju lymfom. Så det har med typ lymfkörtlarna. Okay. Och vi har ju dem lite överallt i kroppen. Så den tryckte på luftstrupen. Och det var därför. Så det var en tumör typ? Men jag minns tydligt, alltså jag har jättebra minne av dagen jag fick reda på att jag hade cancer. För då hade jag varit på gymnasiemässan. Det är alltid sådär. Och så stod jag i hissen när jag skulle liksom hem. Och så såg jag att jag hade en knöl på ena sidan. Så då sa jag det till min pappa och då bokade vi tid på vårdcentralen. Och där sa hon inte, alltså jag minns inte att hon sa vad det kunde vara, men hon sa liksom, ni måste in akut till akuten. Och då minns jag att en onkolog, alltså en läkare, kom ner från barncanceravdelningen och sa att vi tror att du har lymfom och om man vill ha någon slags cancer så är det den, för att vi vet hur vi ska behandla den. Och det för mig var ändå en lättnad. Jag minns att min mamma, alltså hon fick ju panik och hon gick ut och ringde sin kompis. Jag försökte bara, för att man kopplar ju cancer till död, så jag försökte direkt tänka på, ja just det, hon hade cancer och hon lever ju idag. Och hon hade cancer och hon lever idag. Men var det första dagen du fick reda på det? Ja. Att du satt och tänkte så? Ja. Alltså jag kunde inte fatta att jag hade, alltså i typ en månad var jag så här, nej. Jag var på sjukhuset och började tappa hår, jag var så här, nej. Jag har inte cancer, ni bara skojar. Men för mig var det direkt så här, jag sa det till min mamma också så här, okej, om jag har cancer så klarar jag det. Och om det inte är cancer så klarar jag det också. Alltså det kommer liksom, jag tror att jag kanske försökte liksom lugna ner min mamma. Ja. Jag tror inte ens jag fattade vad som hände. Men du var ju hög. Ja, men jag menar alla dagar efter också. Så när jag var, för de börjar ju direkt så när de väl hittar det liksom. Men då dagen efter var jag också så här, jag har typ minnesluckor från hela första månaden, för att allt ställs ju om så himla, alltså bara tvärtom helt plötsligt. Så vänds allt upp och ner, så börjar man på sjukhuset och jag minns hur jag frågade läkarna så här, när de kom och så här, ja men ska göra det reveal liksom att man är sjuk. Så får man ju fråga också lite frågor och så. Då minns jag att jag frågade bara när, för jag går tillbaka till skolan liksom. För jag gick i gymnasiet. Och de var så, det kommer ta ett tag. Så här. Alltså, vi hade också en sån grej. Vi skulle ju åka till Chile. Va? Ja, alltså typ någon vecka efter. Jaha, ni hade resa. Ja, men det är alltid att man har resa och boka. Och vi frågade, vi bara, tror ni att vi kommer kunna? De bara, nej. Jag ska vara på semester först, är det okej? De bara, det kommer inte gå. Ja, Hur påverkade cancerbehandlingen dig? Det var jobbigt. Jag kunde inte gå på toa själv. Jag kunde inte promenera själv. Jag kunde inte göra någonting. Och när jag tog cellgifterna så satt jag bara i sängen och kollade på film. Vissa gånger kändes det som att jag var inlagd i koma. För ibland bara när man kollade på film också så kunde man inte kolla på film. Nej, exakt. Ja. Det kändes typ som att man bara... Eller jag brukar beskriva när folk frågar sådana frågor typ att det är som att man tappar allting. Typ. Du är där, men du är inte där. Man tappar håret, man tappar alla muskler, man tappar alla sina celler, man tappar liksom sin vardag och allt man vet om och brukar göra. Man tappar också vänner. Man tappar så här, förståelsen om vem man är och ja, jag vet inte. Jag vet inte exakt vad det heter, men under behandlingen så blev jag som att så här, jag var ett barn igen. Ja, men jo. Hände det dig också?
Men alltså jag var verkligen extrem. Jag hade så här nappflaska. Nej, men jag hade ju gosedjur. Det kände jag inte. Men det är tydligen en sak som sker. Och jag visste inte det. Nej, men... Jag har bara varit i denial. Alltså. Ja, men det är man. Men jag tror det bara var jag. Jag med. Men för... Alltså man blir ju dels med typ föräldrarna igen. Så som du sa, att man kan inte stå själv, man kan inte göra någonting själv, man kan inte gå, man kan inte... Under en viss period kunde man inte gå på toa själv. Liksom. Man blir ju helt beroende av sina föräldrar igen. Alltså som en bebis. Att man är så, hjälp mig gå på toa. Hjälp mig att göra frukost. Alltså man kunde inte göra någonting själv. Så att då blir det ju att man liksom blev med dem igen. Antar jag att de ska... Alltså på det sättet förstår jag er. Men det är så här, för mig var det att jag kände mig mer vuxen i en tidig ålder. Så jag hade typ så här mål eller planer eller typ jag inte planerade, men det var så här jag tror mina föräldrar hjälpte mig mycket med det. De sa till mig, men fokusera på det här nu. Känn inte dig ledsen eller vi förstår att du mår dåligt. Vi förstår att det här har hänt dig, men försök tänka positivt. Och det var det jag försökte göra. Och sen så hittade jag också Gud med vägen. Jag känner 2 helt olika parter till att tänka positivt när man är i en sån situation. För det blir som en inre räddning någonstans att man måste göra det för att klara av det. Att så här, allt är ju skit annars, helt ärligt. Liksom. Så att man måste ju ha någonting att säga, okej, men se det positiva i det. Och det har man ju inne i sig själv någonstans. Men jag hade det så svårt för när andra sa det till mig. Ja. Att när andra sa, tänk positivt. Alltså, du behöver våga det. Alltså jag sa, vet du vad. Men man har ju det inom sig att man, för att klara av det, hantera det. Alltså, så här, man började typ också skämta om det ibland, det gjorde jag i alla fall. Att jag skämtade om det för att så här, kunna skratta åt att det blev också en rolig grej typ. Så att det inte bara är någonting negativt i mitt liv, utan det är också någonting som kan bidra till roliga skämt. Och typ sådana saker. Ja, men jag vet inte, jag minns att jag tar fortfarande illa upp när folk säger tänk positivt när jag pratar om cancern och sånt. Jag vet inte varför, men ja. Så det mest jag reagerade på, det var när jag tappade håret. Jag hade svårt att ha ögonkontakt med folk. Det var inte att jag skämdes, men det var så här jag är inte mig själv, kolla inte på mig. För du är ändå kille. Ja. Hade du peruk eller tänkte du på det någonting? Nej, ingenting. Nej. Jag hade ingenting. Jag gjorde inget, alltså ögonbrynen gick bort, håret, till och med håret på kroppen gick bort också. Allt. Slappraka ben. Inget jag gör, men det kanske är för det fer. En grej som hände mig, det var så här, jag är ju kille, killar fejdar ju sig. Jag visste inte vad en fejd var. Så när jag kom ut i världen så här, men när jag fick håret så sa men ska du inte fejda det? Vad är fejd? Vad är det för något? Så visade de, men bror, du fejdar så här och det ser fint ut. Så jag tänkte så här, shit, alltså jag har missat så mycket. Och när man kommer tillbaka till verkligheten, det är så här, du ska komma ikapp med verkligheten och du ska komma ikapp med dina tankar. Och med dig själv. Det är så här, det är alltid ett. Jag tänkte inte så mycket på utseende faktiskt. Men alltså jag blev ju väldigt påverkad av alltså cancerbehandlingen. För jag fick ju, det är därför jag var där under flera månader, alltså inlagd på sjukhuset. Och jag var så pass sjuk att jag minns ju inte allt, utan jag har fått så här, återberättat. Samma. Det är det från typ 2-3 månader i början. Ja. För då är det ju alltså, som mest för kroppen liksom, när allt bara kommer direkt. Då minns jag inte heller någonting. Men hur länge hade ni er behandling? Min var, jag tror det var 2,5 år eller 2 år. Jag tror att de behövde ta bort lite mediciner för att jag fick så mycket biverkningar. Jag fick nervskador och alla de här som, ja. Ni höll på länge, alltså 2,5 år. Ja. 2,5 år, det är samma. Jag hade
1,5 år. Ett år Om inte mindre också. Jag gick cellgifter först. Sen så resterande 6 månaderna var det strålbehandling på benet. Och jag har en protes nu. Va? Ja. Från höften? Ja. Från när du var sjuk? Ja. Efter jag blev frisk så de beslutade över att jag skulle operera tumören bort. Jag hade ju en tumör också, så de opererade bort tumören vid muskeln. Sen så tog de bort höften. Så la de en protes. Så, Funkar det bra? det funkar. Jag har blivit van att leva med det. Vad är det jobbigaste minnet med cancern? Man fick typ dåligt samvete. Det fick jag. Typ. Jag kände att jag förstörde typ. För man såg ju, fast de inte ville visa det alltid, men att det var ju såklart jobbigt för dem också. Familjen, föräldrarna, min syrra och mina nära vänner. Och det var som att jag kände att jag förstörde, inte bara, jag kände att det var mitt fel ibland. Ja, jag tyckte min syrra också. Men hon var så pass ung också. Hon är 13 nu. Men jag vet att det finns det finns i henne. Att hon har kvar det i huvudet. Och varje gång någon säger cancer eller något sånt, jag vet att hon får flashbacks på vad som har hänt och inte har hänt. Fastän hon var så ung. Så jag tror att det är inte roligt att traumatisera andra för någonting jag går igenom. Så på ett sätt hade du rätt när du sa att faktiskt. Jag tror inte jag tänkt så mycket på det. Alltså nu, jag försöker tänka typ så här värsta minnet. Så är det typ, alltså smärtan tror jag. Och någonting tydligt för mig är ju mitt ärr här där de gjorde den här portakatten för att ge cellgifterna. Under nyckelbenet ligger den ju. Ja, jag har också det. Var det bara jag eller när man fick porten och när det var färskt, när de skulle lägga in den första gången, det gjorde så jävla ont. Jag var ju sövd. Det hoppas jag att du var också. Alltså, jag var aldrig sövd när de la den. Va? Nej, aldrig. De satte in den när jag var vaken. Men alltså, nålen, eller vad då? Ja, nålen. Ja, du trängde. Nej, jag menar inte jag opererade mig. Alltså nålen. Nej, då sövdes jag inte. Du gjorde ju jätteont. Du var alltid sövd. Nej. Jag var knappt sövd när det gällde mig. Inte när de skulle sätta i nålen i. Men det kändes ju som att någon högg i. Det var jätteobehagligt. För det var ju också här. Här är man ju lite så här, kan inte hugga mig här riktigt. Alltså, så här. Men det är så ofta jag hör. För har ni också är det här på halsen längre ner? Varför har man det? För de ska ju komma till det här stora blodkärlet. Så jag tror att de lägger in tuben. Jag har inte märkt det på mig. Va? Folk kommenterar på mig hela tiden och tror att det är ett sugmärke. Nej. Jag har ingenting. Har du en saftkan? Ja. Var det någon gång du tänkte, jag kommer inte klara av det här? Jo, jag hade dödstankar hela tiden. En grej jag hade, jag vet inte om ni hade det, men det var så här, varje gång jag sov, jag tänkte, kommer jag vakna nästa dag? Det hade jag också. Jag var ju rädd för att sova ibland. Ja, jag också. Jag brukar typ böla. Alltså, jag är man nu och så här. Det är okej att böla. Jag brukade gråta varje gång innan jag sov. För att jag var rädd över att inte vakna nästa dag. Alltså för mig var det nog aldrig så. Och min mamma var ju mycket så här med typ att manifestera. Så hon hade skrivit överallt. Det fanns ju så en whiteboard, så hade hon skrivit så här, jag är frisk, jag är hälsosam, jag är trygg. Så jag fick läsa sånt hela tiden, jag fick lyssna på sånt hela tiden. Jag fick gå på hypnosterapi. Så jag vet inte om det också kanske typ
påverkade. Men alltså för mig har det alltid varit att så här, om jag får eller tidigare, för nu är jag mer så att jag får så här panik om det händer problem, men innan var det alltid att så här, nej, nu kör jag. Alltså man vågar inte gå där i tanken. Ja. Att så här, nej, där finns det inte något annat alternativ i hjärnan riktigt. Eller hur kände du? Alltså, jag minns en gång när jag kom hem, skulle påbörja cellgifterna igen. De kämpade med mig i 2-3 timmar. Jag ville inte ta medicinen. Jag sa jag klarar av det. Jag klarar av det mentalt. Så jag bölade och så. Jag tror jag sa flera gånger, låt mig vara så här och lägg inte medicinen på mig, för jag pallar inte mer, om jag ska vara ärlig. Det har tagit på alla mina krafter, så vad vet jag ens om det kommer hjälpa. Nej, men alltså där minns jag också att utåt så var jag försökte så mycket jag kunde att vara så här, liksom, det är bra och man tänker positivt och man är stark och ja. Men jag minns ju ändå att så här, när jag var själv och ingen annan var med, så satt jag och planerade min begravning liksom. Ja, jag har också haft. Så vilken låt ska jag ha, vilka ska komma? Ja. Det jag tänkte på, det var så här, min begravning var så här, kommer jag se vem som kommer komma eller inte? Eller kommer jag ens få reda på hur min begravning kommer bli? Jag tänkte verkligen aldrig på sånt. Jo, det var så här, ja. Alltså det fanns inte i det är sjuka tankar man får. Men det är för man vågar inte vara så egentligen. Så därför man skämdes typ också att man satt där och skrev en lista på vilka man vill ska komma på begravningen. Men jag tror det är jättevanligt. För jag minns att balkongerna var ju inglasade och sen så fick man inte gå dit för att folk får så mycket så här dödsångest att de vill ta sitt liv. Ja. Efter det som hände den dagen när jag inte ville ta medicinen, så jag tror de sa till mina föräldrar, låt inte honom vara själv. De brukade knappt lämna mig själv. Alltså farsan eller morsan brukade gå in på toa, lämna dörren öppen vissa stunder för att se om jag gör något. Tänkte du alltså någonting på det då? Nej, jag tänkte på det efter. Ja. Men det var mycket efter. Det var så här, man förtränger sina känslor just när man är sjuk. Men allting kommer ikapp dig sen. Det är sen allting börjar. Ja, det är där jag är nu. Det är det folk inte förstår. Det är så här, man ser frisk ut. Exakt. När du kommer till skolan eller när du ser dina vänner eller när du ser andra, de tänker så här, han är klar, han är frisk. Grattis! Ja, exakt. Han kan stå på benen nu, han ser vanlig ut. Men de vet inte att innerst inne du tänker hela tiden på det. Innerst inne du vet att det här kommer leva med dig livet ut. Ingenting du kommer kasta så. Hur märks det i ditt liv idag att du en gång varit cancersjuk? Det märks på mig. Jag haltar ju vissa gånger, så folk frågar ju varför. Innan så la jag alltid ursäkter. Ja, men jag spelar fotboll, jag har skadat mig. Eller ja, jag spelar basket, jag har skadat mig. Eller ja, jag har slitit av korsbandet, det är därför jag haltar. Men nu med åren så har jag lärt mig att säga sanningen. Så det märks lite på benet. Man ska vara. Och sen mina ärr också. Jag har ju jättestort ärr i höften. Och sen ärret här också. Folk frågar, men vad har hänt här? Ja. En gång så drev jag blev knivhuggen. Jag brukar också säga, de försökte stabba mig i hjärtat. Då folk blir så här, va? Det var nej, jag hade cancer. Och de bara, va? Igen. Ja, nej. Du då? Ja, för mig är det ju också, jag haltar ju också. Ibland kan jag inte heller, ibland behöver jag kryckor för att jag kan inte lägga vikt på benet. Men sen är det också min hjärnskada. Och det är ju liksom mitt minne, koncentration och att jag blir trött. Alltså det är ju saker som inte alltid märks utåt.
typ det här med cancerbaksmällan. Som, ja, för mig var det 2 år sedan ungefär som jag började liksom tänka på, tänk om jag får återfall, är jag sjuk? Och sen så känns det som att jag har försökt ignorera det, men det har bara blivit större och större, och nu är det så att jag är rädd för allt inom hälsa och typ döden. Så nu tänker jag på det konstant, och det har ju blivit typ i vintras så mådde jag så pass dåligt att jag flyttade tillbaka till min mamma för att jag ville inte vara själv, och hon jobbade inte under den tiden. Och då låg jag bara i sängen för att jag hade liksom blivit förkyld och fått hosta, och det var ju mitt symptom, så att då blev jag ju jättetriggad, och jag trodde verkligen att jag hade fått tumören igen, och jag kontaktade sjukhuset. Jag hade liksom mina lymfkörtlar var svullna här, och det var ju där jag hade min tumör. Så jag fick dem till och med att göra ultraljud, de tog cellprover, för att jag var så, det är som att jag liksom är säker på att jag är sjuk igen. Jag vet inte, för det är på tal om manifestera, jag var rädd att jag kommer bara manifestera om jag pratar om det. Men innerst inne så är det ju ens största rädsla att det hade kommit tillbaka, såklart. Så att det var i typ 2 år efter jag var sjuk, eller efter jag blev frisk, så vågade jag inte säga till någon att jag var jätterädd för att få återfall. Och jag vågade liksom inte konfessa det till mig själv heller. Ja. Jag har känt ro när det gäller det. Alltså det är så här, jag har inte tänkt på det, helt ärligt. Det är kanske för att jag blev religiös efter. Så jag har alltid baktanken att jag har Gud bakom mig, så jag tänker inte på det. Om det händer att han väljer att jag ska gå igenom det igen, så får jag ta den kampen då. Men just nu så tänker jag inte på det. Jag tänker inte så mycket på framtiden, jag tänker på nutid. Hur ser du på framtiden, drömmar och vilket liv du kan och vill leva? Jag tror när man väl blir frisk så blir man ju med att man, eller i alla fall för mig var det att jag måste göra allting som jag lovade mig själv att jag skulle göra. Resa, göra det här, åka till Ullared. Göra allt som jag tänkte, för då gör jag det för jag liksom. Så att för mig har det mycket bara varit att ta vara på allt och inte tacka nej till någonting. Alltså jag tänker inte så mycket på min framtid, om jag ska vara ärlig. Det enda jag tänker på att just nu så tänker jag att så länge jag är stabil av mig, jag vet att jag kommer kunna klara mig, så är jag glad. Sen vad som händer i framtiden, jo, man har ju framtida planer på att gifta sig och skaffa barn och vet vad jag vill göra. För där minns jag att när jag var sjuk så, och efter, så var det så många som inte klarade sig. Och man såg folk på sjukhuset, man lärde känna andra med cancer som inte finns idag. Må de vila i fred. Och då kände jag bara när jag blev frisk, varför blev jag frisk? Och inte dem. Så att där har jag verkligen försökt ta vara på att jag faktiskt är det. Och det känns som att jag måste leva åt alla som inte lever idag. Som gått igenom samma sak. En grej jag märkte, det var så här, när jag blev frisk, det var så här som att jag utnyttjade över att jag fick typ ett nytt liv. Alltså jag gjorde allting jag ville göra. Fast jag hade inte tänkt på det innan, eller typ så här, det var så här, jag snackade med min morsa, jag bara, lyssna, jag ska göra så, du får inte säga nej. Va? Varför? Alltid du får inte säga nej. Ja. Så. Alltså jag var så direkt efter jag blev frisk. Men nu är det så, typ att jag är så begränsad av min liksom återfallsrädsla och hälsoångest. Så jag tänker mycket så här på döden och ja,
det är mycket rädsla för döden och att jag ska bli sjuk. Och det blir ju så när jag tänker på framtiden också. Men jag är kristen, men ibland så, alltså min tro går lite upp och ner. Och det tycker jag också är jobbigt. Jag har märkt en grej efter jag blev frisk. Jag har svårt att gråta. Inte jag. Jag känner så mycket. Jag har jättesvårt att gråta, det för att jag tror jag har gråtit så mycket när jag var sjuk. Det är så här, jag vill inte vara där jag var. Så jag håller i mig. Nu ska vi svara på era frågor. Ska vi se. Hur har sjukdomen påverkat datinglivet? Det har påverkat för mig mycket, om jag ska vara ärlig. Jag tror att det är svårt att få någon att förstå som inte har gått igenom någonting du har gått igenom, och förstå hur du tänker eller hur du känner just nu. Och det brukar det brukar krocka mycket. För det är där jag har typ fått lära mig den hårda vägen nu, och försökt acceptera att så här, det är inte alla som kommer förstå. Nej, exakt. Och för att liksom kunna, för jag hade det behovet jättelänge, att så här, du fattar inte, jag måste förklara, jag måste beskriva på rätt sätt, jag måste hitta rätt adjektiv liksom för att kunna beskriva. Och sen till slut var det så, okej. Det kommer inte gå förrän man träffar andra som förstår. Det var en period, det var så här, jag tänkte, varför inte bara träffa någon som har gått igenom som mig? Eller typ så här, dejta någon som har gått igenom som mig. Men det var, för mig just då, det var så här, det var svårt att hitta någon, om jag ska vara ärlig ens, som har gått igenom som mig. Eller om jag hade hittat någon som hade gått igenom som mig, de var så här alltså jag var på ett plan när det gäller mentalt nu. Att jag var på ett plan och de var på ett plan. Alltså de var helt nere och jag var mer positiv och ville förbättra mitt liv. Så ja. Hur känner du? Alltså jag vet inte. Jag tror inte jag har tänkt så mycket på det. Alltså det är nog mer biverkningarna jag har fått av cancern som liksom kanske påverkar. Alltså men det ser jag liksom i alla mina relationer. Jag ser det liksom med min bästa vän, med min kille. Det är liksom, de kan ju inte förstå att så här, hon har inte iggat mig i 3 dagar, utan hon har missat det och glömt. För det, alltså minnet har jag så svårt med. Men du har kille nu? Ja. Hur går det? Har ni krockat med varandra eller har det varit så här, men det har bara flöt på? Det har varit... Alltså jag tycker det har varit krockar. Det har krockat mycket? Ja. Det är svårt att förstå när man inte... Alltså, men för mig är det mest hjärnskadan och typ hälsoångesten. Hur jag har blivit när jag dejtar folk, det har blivit så här att jag är ärlig med dem från början. Jag säger till dem, jag kommer inte vänta i månader eller år på att du ska tänka på att om du vill vara med mig eller inte, eller om du vill lära känna mig på ett jättestort plan till att du ska kunna... Nej, jag tänker inte så, för att jag vet inte vad som kommer hända mig sen. Frös du dina ägg? Jag ska göra det. Nu? Efter det här? Nej. Gjorde du inte det innan? Jag frös inte ägg, men jag frös spermier. Men, det är en hel process med ägg. Du måste ta hormoner i x antal veckor, spruta in, och därför det är mer viktigt att du överlever cancer än att du fryser in äggen först. Men jag har ju när man har så akut cancer. Jag har ju fördelen över att jag inte behöver dem frysta. Jag har ju fått klartecken på att jag kan skaffa... Men det de sa till mig var att så här, jag kan hamna i klimakteriet tidigare än andra. Ja. Så att det är därför så fort jag blev färdig med behandlingarna så gick jag och kollade. Jag fick remiss på att kolla hur det ligger till där. Ja. Och de sa allt ser bra ut så det går att frysa in liksom. Ja. Men det är bara det att så här, förmodligen där som man inte har haft cancer kommer, istället för att hamna i klimakteriet när du är 50 så kanske när du är 40 typ.
Känns det som att du har gått miste om fester och så vidare? Sluta inte kämpa. Jaha, det var en hälsning. Jaha, det var en hälsning. Okay. Ja, tack Det så mycket. fattar jag. Sen ett hjärta också. Så. Ja. Ja, Ja, alltså... tyvärr. Fast vi var ändå 14. Ja, jag har inte missat något. Jag vet inte om det var så mycket fester då. Nej, jag var ju 16, så det var ju lite mer. Men sen tror jag att det går ju absolut att ta ikapp när man blir frisk. Mm. Så att det är ingen fara så. Jag tror jag kände mer över typ så här när mina kompisar la ut att de var med varandra. Och så bara... Och när de reste ihop och jag är på sjukhuset. Men Det enda jag kände att jag missade min barndom bara. Mm. 2 år gick ifrån mitt liv. Nu om vi ska räkna med kryckorna också och benet och sånt. Säg 3 år. Gick från mitt liv bara så. Bara för att jag ska kunna bearbeta mig själv. Bearbeta mitt ben, bearbeta mitt huvud. Men fester och sånt, nej. Jag gick på fester då. ja, alltså jag kunde inte följa med på så mycket när jag var sjuk. Skämdes du över att du hade blivit så sjuk? Ja, Skämdes? jag skämdes. Jag minns, jag typ skämdes mest över hur... Jag skämdes bland folk i min ålder, tror jag. För att jag kände mig så himla annorlunda och jag kände mig så sjuk. Liksom. Och man såg att jag var sjuk och jag hade inget hår och jag visste inte vem jag var, hur jag ska prata, vem är jag när jag pratar, gör jag skämt, gör jag det här? Man tappar bort sig själv liksom. Att det var väldigt jobbigt att träffa folk i sin ålder, typ att gå tillbaka till skolan igen tyckte jag var jättejobbigt. För jag såg inte ut som jag brukar och jag vet inte vem jag är längre, jag har glömt bort allting. Jag måste lära känna mig själv på nytt igen. Och när jag inte riktigt visste än vem jag var så var det väldigt jobbigt att så här, gå till skolan och träffa folk. Jag skämdes så fort någon kollade på mig var jag så, det är kört. För jag skämdes jättemycket faktiskt. Du hade problem med ögonkontakt också. Ja, jag kunde, nej. Jag kollade alltid på marken. Eller typ så här uppåt. Och jag visste att folk kollade, jag visste att folk visste och jag tyckte det var jättejobbigt. Ja. Alltså jag var typ tvärtom. Men grejen typ i skolan så minns jag, det var en gång jag skämdes. Jag var fortfarande väldigt svag i kroppen då och så hade jag rullstol och så skulle jag ställa mig upp och så var det liksom i korridoren. Och så bara fall jag ner på golvet. Nej. Och min syster sambo bara drog upp mig direkt. Alltså det var verkligen i armhålorna bara upp. Och där blev jag så här, fan. Men jag kunde liksom komma till skolan med pumparna och de började pipa. Och jag var så här. Och typ, om jag gick ut med min bästa kompis till köpcentrum så var det liksom, man får ju blickar av att man sitter i en rullstol och de ser väl att man är typ svullen. Då kunde jag bara vara sån här som, jag hade ju en peruk och då bara drog jag av mig den. Va? Ja. Jag hade aldrig jag var så här, vågat. fortsätt kolla liksom bara, Riktigt? ja. Starkt av det faktiskt. Nej, jag var inte sådär. Jag skämdes sönder faktiskt. Ni är väldigt starka av er. Detsamma. Fortsätt kämpa. Fortsätt kämpa. Live life to the fullest. And do what you want to do. Och till varenda en som kollar, som går igenom det vi har gått igenom. Ni är jättestarka. Kämpa på. Vi är ett bevis eller tecken på att ni kan bli friska. Ja, man är ju inte ensam. Vi är ju 3 stycken som har olika historier men ändå där vi kan liksom känna igen oss i varandra. Även om jag typ är i en jättejobbig situation i mitt liv just nu så har jag ändå hopp om att så här, det kommer ju bli bra någon dag. Det är jättemånga det är så många som får cancer och som ändå haft liknande upplevelser. Så att... Alltså jag skulle säga, för efter man har haft cancer så ser man livet på ett annat sätt. Ja. Och ni kommer förstå vad vi menar när ni också är där. Inte för att ni ska vara där, men... Ja, men när vi är friska, ni kommer fatta. Och den bär man alltid med sig. Jag tycker den är jättefin. Hur har du att prata med varandra?
Det kändes bra. Ja. Ändå så bra. Det... Äntligen någon man kan relatera med. Ja. Oh, shit.